Är det länge sedan du har varit i Nordicon? Ja, ett dygn. Jag var ju iväg en kväll. Jo. Korsade och tankade hos SSF. Jo. Jag var inte träffad. Jo. Nej, jag vet att du var 2011 till Nordicon. Det var juni månad. Så jag har varit igår där i Nordicon och imorgon ska jag också fara dit. Då ska jag möta Sandra där. Eller Sanna heter hon. Pojorna som ska ha försäljningsuppdraget. Det är mycket att stå i där och ta i och allt det här. Men det kan nog bli bra också om det är någon som tycker om det här med friluftsliv och ja. Som känner att de vill vara där i Nordicon och kanske köpa då. Kommer du ihåg när din pappa sköt den där björnen? Den där björnen som vaknade upp ur idet. Ja. Jo. Ja. Ja, det måste vara tufft också att skjuta en björn. Jag såg ju den där björntassen där på väggen i rummet som din pappa hade gjort. En jättefin prydnadssak. Ja, men ni har säkert haft roligt också där i Nordicon. Ja. Ja, det var tider det. Ja. Arbetsamt men ändå trevligt. Och vi har tagit med lite karameller åt dig och lämnat hit. Och Aftonbladet och så Lokan. Och... Tycker du om Loka? Ja, det drar sig hela tiden. Jo. Har du något verk i benen också? Ja, det är det. Det besvär lite i benen då. Jo. Men jag kommer ju att lämna kontaktuppgifter här så att de kan ringa om det är någonting. Om ni undrar någonting eller något. För din bror bor ju nere i Sandviken så. Så jag ska lämna lite kontaktuppgifter här så att de kan ju ringa om det är någonting. Så får vi hoppas att det blir bra med dina ben också. Jo. Har du svårt att gå annars?